Ja, det är fredag och det är dags för veckans drama, som alltid här på kanalen. Vi ska få se Lamont Johnsons film Grannen, om ett litet samhälle som får en ny invånare. En granne, man, som visar sig ha varit våldtäktsman, skruppet ut i fängelset. Och nu börjar snacket gå i samhället. Kommer han att göra om det igen? Vem blir drabbad? Vad ska vi göra med honom? Ja, nu sätter mekanismerna igång som kan ta oerhörda proportioner och sluta i tragedi. Får se om det gör det i kvällens film där Michael Onkin har den manliga huvudrollen. Vi känner igen honom från Twin Peaks. Han har också gjort en hel del biofilm, bland annat Mazurskis underbara hyllning till Jules och Jim, tror jag oss film ni vet, som heter William Phil med Margot Kidder också. Och vi ser Pamela Reed som vi såg för ett tag sedan i Cadillac Man där hon spelade mot Robin Williams och Tim Robbins. Och så Annette O'Toole, en fin aktris som vi sett i Stormannen 3 och 48 timmar och Cat People bland annat. Så se nu Grannen och jag säger mycket nöje med veckans drama här på Kanal 5. Den här filmen rekommenderas från 15 år.